mot AIK sen barnsben. Oj! Ja, det där måste ju vara årets mål. Det kommer från ingenstans. Det är Rubart som slår en bicikletas rakt upp i nättaket. Inlägg av Andreas Andersson. Och vi satt och pratade om annat, så vi tänkte här kan väl inte hända någonting. Helt otroligt, vilket mål Mats Rubart. Jag talar om konstpark. Och Lasse Eriksson kan bara titta på. Ja, den ska vi inte klandra Lasse för. Vilken bicikletas. Det är ett cirkusnummer. Först en klackspark i mål och sedan en bicikletas. Vad håller de på med? Är det Brasilien vi ser? Eller är det AIK? Ja, det undrar nog i alla fall Hammarby. Mats Rubarts mäktiga bicikleta mot Hammarby hösten 2001 skrev för evigt in honom i AIK-historien. Den irrationella dribblen från Örebro hade fler sidor än bara att han kunde skapa chanser och göra spektakulära saker. Han är allsvenskans mest utvisade spelare genom tiderna. Och frågan är om han inte hade gjort ännu starkare avtryck på fotbollsplanen om det inte varit för att han aldrig riktigt kände sig hemma inom fotbollen. Eftersom jag aldrig riktigt trivdes i liksom fotbollsmiljön. Jag vantrivdes inte, men jag tyckte inte heller att det var så sjukt roligt att åka iväg med 25 grabbar på träningsläger i Portugal. Och då är det inte heller någonting att sträva efter att bli proffs till exempel. Då är det ännu värre. Då kan du inte språket och liksom, du är ännu mer utanför socialt. Och jag såg bara ett stort mörker om jag såg proffslivet framför mig. Liksom. Trots en hel del erbjudande blev Mats Rubart AIK trogen i 7 år. Och fick vara med om både degraderingen till Superettan, återtåget till Allsvenskan och den knappa guldmisten 2006. Men i och med att han slutade 2008 så fick han från tv-soffan se sina gamla lagkamrater ta SM-guld och vinna dubben året därpå. Och det var kluvna känslor. Jag var superglad, samtidigt så fick jag typ tokångest också. Att, fan, jag får inte vara med och leka liksom. Och då skulle jag ta mig via Fridhemsplan hem till min lägenhet, och då visste jag att det skulle vara massa fulla AIK-are på stan. Så då gick jag bakvägar och gränder hem för att jag inte skulle behöva liksom ta surret. Efter många år i AIK så vet Mats Rubart vad det innebär att spela för en storklubb i en storstad. Och han har svårt att förstå varför vissa supportrar inte kan unna spelarna att ha ett liv utanför fotbollen. När jag var ute och drack en öl 2 dagar efter match, tror jag hade förlorat mot Elfsborg. Då såg vi en kille stå med svart blick på andra sidan baren och stirrade. Men han kom fram och han var så frustrerad, för han tyckte om oss så mycket. Men samtidigt så var han så himla arg att vi var där. Och han visste inte vad han skulle ta vägen. Han var så förbannad. Som att man skulle bli bättre om man sitter hemma på kammaren och liksom dricker Pripps sportdryck. Det blir man ju inte. Och nu följer en dryg timme med en lite udda fågel inom fotbollsfamiljen som precis släpper sin egen självbiografi. Och som trots att han hela tiden stod med ena benet utanför planen lyckades nå hela vägen till landslaget. Vi börjar som vanligt med en fakta. Ålder? 39. Familj? Flickvän och bonus. Son och 2 bröder och mamma och pappa. Bor? Gamla Enskede, nyligen flyttade dit. Utbildning? Blandad, skulle jag säga. Jag har ju gått i skolan som många andra och gymnasiet och har läst lite statistik på universitetet. Och har gått en keyboardkurs tillsammans med pensionärer och ja, diverse saker. Lön? Just nu en ganska skral lön med mycket frihet. Vilken är din största fotbollsupplevelse? Alltså på pappret är det ju liksom egentligen att man åkte en landskamp, men det var ju ganska tråkigt. Så att jag tycker nog att ändå derbyna är de roligaste jag har varit med om. Plus när vi tog oss upp i Allsvenskan igen med AIK. Och även rädda oss kvar med Örebro var kul också när vi fick kvala. Vilken egenskap hos en spelare beundrar du mest på planen? Lite självupptaget, spelartyper som spelar ungefär som jag själv gjorde. Alltså folk som bryter mönstret lite och kan utmana och dra en fint typ. Vem tycker du är historiens största fotbollsspelare? Maradona. Vad är det värsta du har hört på planen? Lars Gunnar Karlström sa till mig, fy fan vad ful det är, en gång när jag sett en frispark.
Det är inte jättehemskt, men det var konstigt sagt. Utgår från att du har ett favoritlag i fotboll. Varför blev just det laget ditt favoritlag? Förutom AIK då, så håller jag lite i smyg på Örebro när de spelar, om de inte möter AIK. Och sen så även så håller jag väldigt distanserat på Tottenham. Men jag kan knappt någon spelare i laget. Jag började hålla på dem när jag var typ 10-11 år. De mötte sportklubben i Örebro i en träningsmatch på sommaren. Och då köpte jag en Tottenham caps. Sen dess har jag hållit på dem. Men jag kan inte vara med i någon debatt om Tottenhams, du vet, laguppställningar och sånt. Vem är Sveriges största fotbollstalang idag? Som spelare? Grejen är att jag kollade på landskampen häromdagen mot Holland. Var det väl, va? Och jag känner inte igen hälften av spelarna. Så att jag kan inte svara på den frågan. Alltså, jag har lite tappat de här yngre förmågorna. Så att jag kan inte svara riktigt på den. Vad är lycka för dig? När jag är harmonisk. Alltså det kommer så korta stänk några sekunder, några gånger per dag liksom, när man känner att yes, nu är jag i paradiset. Sen så bryts det så där snabbt sen. Så det behöver inte vara något speciellt. Men jag mår väldigt bra när jag i biljardhallen har druckit två öl och sätter en avgörande nia. Vilken talang hade du velat ha? Ännu bättre på biljard. Vad är din favoritsvordom? Satan, tror jag. Vilket ljud du ogillar? Musik i bil. Stereo. Det störs alltid av massa brus och tuter. Jobbigt. Det ska vara tyst i bilen. Vad vill du att stå på din gravsten? Jag har inte kommit dit än, så jag vill ta det när det kommer. Vilket yrke hade du velat testa? Jag försöker att testa de yrken jag vill ha. Alltså som först att hålla på med sport och sen nu hålla på med musik. Så att jag är nästan där och uppfylla dem. Men förutom dem så har jag ingen riktigt så här drömyrke som jag kommer på faktiskt. Det där var ett smakprov av låten Downtown med Mats Rubarts band Casablanca. Under hela sin fotbollskarriär slets Rubart mellan det inrutade livet som fotbollsspelare och önskan om att göra andra saker. Han fann sig aldrig riktigt till rätta i kulturen kring fotbollen. Och kanske var det orsaken till att han aldrig riktigt nådde sin fulla potential som fotbollsspelare. Du har ju släppt en bok, eller släpper en bok nu, om lite om din fotbollskarriär i AIK. Var kom suget att berätta om det som hänt? Det kan man fråga sig. Alltså det är inte bara Marco, det är från när jag spelade i IK Sturehof när jag var liten också, och via Örebro och AIK. Och även en hel del musik i den också, men det började med att jag gjorde en intervju med Josefin som skrev boken, inför Tjärnas bok, Daniel Tjärnströms bok. Och då havsplan ur sig att vi borde göra en bok om dig också. Och då sa vi precis som Daniel att varför då? Alltså varför? Den vill veta om min torftiga allsvenska karriär. Men samtidigt så är det så kul att ha en bok. Och jag tyckte den blev ganska bra ändå till slut. Kan du känna att det är mycket som inte har kommit fram under din tid liksom som fotbollsspelare? Att, jag menar, jag har ju plöjt igenom boken, så att där finns ju en del. Man får reda på en del och... Kan man känna att det finns en önskan att faktiskt berätta om en del annat som inte har kommit fram? Alltså på sätt och vis inte. Det är inte så att jag känner mig så här att jag har liksom behövt hålla någonting inne som jag vill berätta för att förklara varför jag gjorde några val eller inte. Utan jag har varit ganska öppen, tror jag, genom karriären också. Men det kan väl vara kul för folk att få läsa liksom lite om de tankar man har bakom. Man kan inte alltid säga vad man vill och man liksom är ju en i ett lagbygge, så man måste ju få in sig ledet liksom, och man kan inte berätta alla små roliga historier och sånt där heller. Men samtidigt tänker jag också så här, boken är väl främst för inbitna AIK-are liksom, det tror jag.
Sen så kan det säkert finnas andra som tycker att det är kul att läsa den också. I och med att jag har mycket kanske musikvinkel på det också och lite annat sånt där. Man, utifrån sett så hade man ju alltid bilden av att du kanske inte alltid brann för fotbollen 100%. I varje fall inte om man ser på dagens U21-generation med John Guidetti i spetsen och så. Och på något sätt får man ju den bilden förstärkt av boken. Tyckte du, var det jobbigt att vara fotbollsspelare? Ja, ganska, tyckte jag ofta. Framförallt tror jag det här, dels det sociala, att man liksom inte riktigt, jag har aldrig riktigt känt mig som en fotbollsspelare. Det satt den etiketten att jag är fotbollsspelare, utan jag är Mats som spelar fotboll bland annat. Sen är det jobbiga inte att spela fotboll. Spela fotboll är jättekul. Framförallt när man har spelat två mål och liksom sådär. Men det är allt annat runt omkring och man måste gå och lägga sig tid, man måste äta rätt och man måste liksom göra det på vissa tider hela tiden. Om du har inga helgeledigt, du har inga semester på sommaren. Allt sånt där som liksom kommer som buller med på paketet på något sätt. Liksom. Och folk tänker oftast inte så. De tänker att vi spelar match en gång i veckan på söndagar, så har vi ett sådär superlyxigt liv. Och det är på många sätt har man det också. Men jag ville ju att jag gör andra saker också. Och liksom tyckte inte att målet i livet är att jag ska bli bäst i världen i fotboll. Utan jag råkade vara bra på det och då fortsatte jag. Och brottades alltid med motivationen. Liksom och, så det var ibland kämpigt, det var det. Absolut. Hur ofta tänkte du att efter den här säsongen skiter? Jag tänkte nog på det mest fram tills jag var 18-19. För då i tonåren, så då var det, alltså början av 90-talet i Örebro, det var inte så coolt att spela fotboll. Det var ganska, alltså sportkillar då var inte så tuffa. Så då, och mina kompisar åkte snowboard och spelade band och grejer. Så då var jag nog nära att lägga av. Men sen fortsatte jag komma i A-truppen i Örebro och det var väl de sista 3-4 åren i AIK kanske som det började, eller framförallt de sista 2 åren som det började smyga sig på att jag vill ju hålla på musik, jag har alltid på musik och det går inte parallellt att göra det när du spelar fotboll. Alltså du kan ju såklart hålla på lite grann, men du kan inte åka ut på turné, du kan inte liksom ha konsert på fredagen och match på lördagen, det går inte liksom. Så att det har alltid varit annat som har dragit också i mig och då på slutet när det inte liksom kroppen höll ihop riktigt och inte gick riktigt lika bra längre. Så. Och jag hade mitt band Casablanca som skulle sätta igång precis, så det var en ganska naturlig övergång att sluta med fotbollen och ja, lämna den bakom sig liksom. Hur mycket påverkar de tankarna dig som fotbollsspelare? Jag tror inte så mycket, för att jag var fruktansvärt upp och ner både på träning och match. Att jag kunde ta i mest av alla på en träning, men jag kunde också ta i minst av alla på en träning. Och det var helt efter liksom, dels hur kroppen mådde, men också liksom inspiration. Och det kanske var regnigt, jag tyckte det var tråkigt. Eller, och bortamatcherna var ju inte lika kul som hemmamatcher, så var det liksom. Och man ligger på ett hotellrum i Halmstad och stört regnar ute, då vill man inte spela ens en gång, då vill jag åka hem. Men så man väl in på planen, då är det en switch som går på liksom. Det är just att man är inte i matchmodet i övriga livet, liksom resten av vardagen. Och då är det liksom, du måste över den här tröskeln att ta på den här matchtröjan och liksom få in lite adrenalin i kroppen, då går det över. Men i övriga tiden vill jag inte liksom veta av och tänka på matcher överhuvudtaget. Och därför var alla de här uppladdningarna och alla resor pina ofta. Hur tror du att du var att träna? Också blandat. Alltså, som sagt, jag är en inspirationsmänniska. Så fort det blir kul, då gör jag mer än de flesta. Och så fort det blir tråkigt så gör jag inte riktigt lika mycket som alla andra. Men jag är också väluppfostrad. Jag har haft bra föräldrar som har gjort mig artig, tror jag, och väluppfostrad. Så att jag gör alltid som folk säger, i alla fall utåt sett. Sen kanske jag gjorde 10 när vi skulle göra 15 i bänkpress och sådär. Småfuskade lite kanske. Men jag tror inte att jag var någon jobbig och har jobb alltså, att göra med så. Jag tror att jag är ganska lättsam så att göra med, tror jag. Hur tror du det påverkade laget? Jag menar, man pratar ju ofta om det här kollektivet och så. Att vi kanske framförallt i Sverige inte är så bra att göra plats för individualister i lag. Nej, men jag tror liksom att det hänger ihop med min spelstil också. Jag var jättebra ibland och ibland var jag inte alls så bra. Och det hade nog inte att göra med motivation. Det hade nog att göra med att
jag spelade med hög risk hela tiden. Jag gjorde dragningar som, ja, på gränsen lyckas eller inte lyckas hela tiden. Och då, man spelar ett högt spel helt enkelt. Och kommer man inte in rätt i det så kan det vara svårt att jobba igen. Liksom. Och framförallt då när jag liksom var väldigt one trick pony, att jag var bra framåt men inte lika vass bakåt, så kunde jag liksom inte rädda upp de misslyckade dribblingarna med att jaga i kappbollen 40 gånger på match. Det gjorde ju Tjärnström istället. Så att jag liksom, de matcherna inte liksom riktigt stämde med mina dribblingar, dragningar och ryck och så där, så var jag inte kanske alltid så användbar. Hur tidigt i en match kunde du känna att det här är, idag funkar mitt enda trick och idag funkar det inte? Kvart 20 in kanske man kände, men det kunde också vara att man inte fick några bollar på en halvtimme, sen plötsligt fick man ett par bollar och då blixtade man till. Så att, och ibland kunde man liksom vara vass i andra halvlek istället. Men ofta så kunde man känna ganska tidigt att det inte riktigt stämmer. Och då bör man också fundera på vart fan ska jag stå för att få bollen, vart ska jag springa. Och då kommer det inte naturligt. Liksom, utan, jag var som bäst när jag inte tänkte så mycket. Liksom, och jag hade en ytterback eller innermittfältare som gav mig bollen ofta också. Som inte skulle vara så kreativ utan ge mig bollen. Och därför var det väldigt bra när Tjärnström spelade back bakom mig, och även Nisse Johansson också. De ville inte ha bollen, de gav den till mig direkt, och då fick jag mer tid på mig och kunde göra mina grejer. Du är kanske en av få i Sverige, om du nu vet ens vem han är med tanke på hur du har släppt fotboll. Erik Johansson ju, som överraskade rätt många genom att tacka nej till landslaget, mittback i... Ja, jag tror du menar gamla ÖIS. Nej, inte han, utan han mittbacken som nu är FC Köpenhamn, som tackade nej till landslaget för att han tycker det finns andra värden i livet. Okej, är det han med porrmustaschen? Ja, precis. Ja, just det, okej. Okay. Ja, nej, men det är inte så många som gör så. Nej, du kanske förstår att man gör ett sånt. Absolut, och då, ja, och för landslaget tar väl ännu mer tid av det gamla, ganska tajta schemat som redan är. Så att jag har full respekt och förståelse för det. Verkligen. Men om man går till landslaget, det finns ju beskrivet i boken hur du blev uttagen. Jag tror ni åkte till Hongkong med landslaget på en vinterturné, och du gjorde inte så mycket avtryck. Inte på planen i alla fall. Nej, det gjorde jag väl inte. Och det var väl liksom, man ska aldrig skilja ifrån sig. Det var slarvigt av mig och inte kanske var lite förberedd. För jag hade ändå gjort, tror jag, 15 mål i cupen och allsvenskan det året. Vilket är mer än jag gjort i min karriär innan. Så att jag kanske skulle kunna haft på känn att det finns en chans att jag kommer med till den här vinterturnén. Men de ringde 2 veckor innan vi skulle åka, tror jag det var. Och då fick jag ju panik. Man studsar upp i soffan och man måste träna. Och det går ju inte att träna kapp liksom 6 veckors soffsittande liksom på 2 veckor. Så jag och Borsa körde lite specialträning nere vid Skytteholm och sådär, men jag kom inte riktigt i kapp. Så när det var dags för landskamp så, nej, fysiken fanns inte där liksom. Kunde man säga det till Söderberg och Lagerberg? Nej, det kan man inte säga. Han frågade mig efteråt, för jag bara, han la handen på axeln och bara, Mats, var du nervös liksom? Och jag bara, nej, du vet, jag vet inte vad jag skulle svara liksom, men det var ju bara att jag inte var riktigt på topp. Hade ju spelat den matchen liksom direkt efter allsvenskan, när jag var så bra, så hade jag säkert gjort det mycket, mycket bättre. Liksom. Men det är ju oprofessionellt av mig att inte hålla igång. Så är det ju. Så att, jag har ingen att skylla hem mig själv. Eftersom jag har varit på en och annan vinterturné så har man ju sett de exempel på spelare som ju sackar efter på träning och liknande. Var det så för dig att du kände att jag hänger inte med här? Nej, inte så. Alltså, fotbollsskillsen hade jag ju då, att jag inte orkade lika länge kanske. Och när mjölksyran börjar komma och man är lite trött, då är inte benen så rappa. Och då kan du inte göra de här dragningarna liksom. Och det är väl det som en del av liksom, den talang jag saknade i fotbollen var väl det här. Att professionella sidan. Att alltid vara på tårna och alltid sköta mig med allting. För då är du alltid redo liksom. Och det var jag inte alltid. Jag såg väl till att vara redo i april oftast. Efter en lång, lång försäsong. Och det var väl också att jag inte riktigt ville lika mycket som alla andra kanske. Hade jag velat det som 1000% kan man inte säga, men 100, så hade jag sett till att vara och träna mer när jag var ledig och liksom sköta mig. Men jag valde väl andra saker kanske. Har du funderat på vad det var du saknade som gjorde att du inte ville? För jag menar, många är ju beredda att göra jävligt mycket för att nå den position du nådde. Ja, nej, alltså, ja, funderat har jag gjort, och jag tror att det som sagt, eftersom jag aldrig riktigt trivdes i liksom fotbollsmiljön. Jag vantrivdes inte, men jag tyckte inte heller att det var så sjukt roligt att åka iväg med 25 grabbar på träningsläger i Portugal. Så
har jag alltid velat liksom hem från lägerna och liksom tillbaka från bortamatcherna, för att jag tycker inte att det, och då är det inte heller någonting att sträva efter att bli proffs till exempel. Då är det ännu värre, då kan du inte språket och liksom, du är ännu mer utanför socialt, och jag såg bara ett stort mörker om jag såg proffslivet framför mig liksom. Förutom då man såg bilder av hur det slår på en fotbollsplan och kanske bankkontot när man loggar in på BankID. Typ. Alltså då skulle det vara bra. Men i övrigt så såg jag liksom ingenting. Jag såg nog mest det jobbiga med det, tror jag. Och det var starkare än det som verkar roligt. Vad var det som gjorde att du inte trivdes? För jag menar, många älskar ju den omklädningsrummet man har som kring ett par badtofflor och ja, med massa andra grabbar. Ja. Alltså jag vantrivdes inte, som sagt, att jag trivdes jättebra ofta också, men det är så mycket, det är hela dagarna, det är varje dag, och det är liksom, men samtidigt så var det också så här att det kanske var för att jag, det är jobbigt att springa, fysisk ansträngning är jobbigt, och det är just den prestationskravet också, att du fysiskt ska leverera varenda dag, och man vaknar upp och har lite ont i halsen eller har ont i en ljumske, då är det jobbigt att gå till jobbet och prestera. För jag var nog sist in till träningen, men jag var säkert sist därifrån också. För efteråt tyckte jag det var ganska skönt att ligga i bubbelpoolen liksom sådär. Men det var väl bara att jag hade haft mycket andra kompisar. Jag har alltid haft andra kompisar vid sidan av fotbollen som jag umgås mer med. Och jag vill ha lite av alla delar. Det var jättekul. Jag hade jättemycket bra kamrater på Örebro och AIK. Men jag behöver andra delar också. Andra influenser och andra sätt att tänka och sådär. Hur mycket förståelse fanns det inom fotbollen för det? Jag fick alltid vara för mig själv, eller vara som jag är, inte vara för mig själv, men jag fick vara som jag var. Så det var ingen som liksom, det var mer jag själv som valde att liksom vara lite vid sidan av och ena benet utanför och andra, ena benet inne liksom. Jag gick aldrig all in fotbollskillen och snärta med handdukar i duschen, det gjorde jag inte liksom. Läser man boken så är det en intervju bland annat med Martin Åslund som ju pratar om det, att han uppskattade på något sätt liksom din sida och att du gick lite din egen väg och så. Men man kan ändå känna att den bild jag har av den typen av grupper är att det kan bli en slags osäkerhet i gruppen när någon väljer att liksom inte vara med och snärta med handdukar eller vad det är. Ja, men jag tycker nog att jag behövdes i så fall, för att jag tycker inte det ska snärta så mycket. Jag tycker snarare att man behöver få en mjukare sida bland grabbgäng, så att jag tror att jag... Vad skrev du in där och sa, lägg av nu grabbar? Nej, det gjorde jag inte. De fick hålla sig och de tyckte att det var kul. Det var inget som var ont. Det var inget så här som... Eller det kanske var någon som var snärtad som inte ville liksom. Men jag har inte varit en sån heller, moralpolis heller. Jag tycker folk ska få välja själva, och det gick aldrig för långt. Det var inte så. Det var ju mest liksom lite Glenn Hysén-spex. Klippa kalsonger och liknande. Ja, knyta ihop folks jeans och sånt när man hade bråttom. Ja. Ja. Du tillhör ju en generation fotbollsspelare som börjar komma ut nu. Jag menar, det är ett antal år sedan du slutade, men de som har på något sätt levt bra på fotbollen hela tiden men kanske har inte sett bra att ihop lika mycket som Zlatan på fotbollskarriären. Vilken omställning är det när man kommer ut i livet? Det är alltså inte så här omställningen att liksom få en mindre lönecheck har jag klarat hur bra som helst. Jag hade sparat en hel del pengar så jag kunde leva några år efteråt. Men jag valde att leva väldigt snålt, för jag ville hålla på musiken. Så själva lönechecken är inte någon stor omställning. Det är bara att sälja bilen och liksom, det är inga problem. Men däremot så vad man ska hitta på är svårare. Och har du spelat fotboll som i dagens, som det ser ut nu när du tjänar så mycket miljoner, så kommer du få massa investeringsmöjligheter och folk kommer av sig till dig och liksom vill att du ska hänga på projekt, och det är mycket lättare ur den aspekten också. Så den är ju svårare att, vad fan ska man göra liksom, man ska jobba med, för de flesta har inte utbildat sig. Ingen i alla fall yrkesutbildning på det sättet som är liksom direkt, jag kan börja jobba med det här när jag slutar. Så den är klurig alltså. Och då hade jag ändå musiken, det är inget jobb. Säkert, eller för vissa är det där, men det är ingenting garanterat pengar. Så att, men jag hade ändå någonting att pyssla med. Men jag har fortfarande, efter 8 år jag har slutat, så har jag fortfarande inte kommit på vad jag vill jobba med. Och det har också kommit på att jag kanske hela tiden försöker undvika att få det här, hitta ett vanligt jobb. Jag kanske inte vill det. Jag vill hålla på med kreativa saker. Och det är väl därför jag först spelade fotboll och sen sökte mig till musiken. Liksom. Så att jag försöker nog kanske undvika att jobba så mycket det går. Även fast det kanske inser att det måste jobba lite grann. Om du ser att unga spelare idag, vad skulle du ge dem för råd? Att gå all in på
på fotbollen, eller ska de hålla någonting vid sidan för, med tanke på det som komma skall? Ja, jag vet inte. Alltså, man kan tycka att det är synd att de liksom knappt klarar skolan. Men samtidigt så gymnasieutbildning får ingen jobb på heller. Så att om du inte liksom fortsätter plugga parallellt så har du fortfarande ingen garanterat jobb. Och då kan du lika gärna gå en yrkesutbildning 2 år direkt när du slutar spela fotboll istället. Så det behöver inte alltid vara i den ordningen som alltid har varit, att man ska gå 1 till gymnasiet och sen ska du plugga på högskolan och sen ska du liksom, sen kan du göra något annat. Utan, men jag tycker att man, det är synd om man får ett fattigt liv för man bara spelar FIFA på tv-spel och spelar fotboll och sen så inte gör något annat. Det tycker jag är fattigt. Men det finns ju folk som inte spelar fotboll som också lever fattiga liv och inte är intresserade av andra saker än sitt jobb och gå hem och kolla på Let's Dance liksom. Let's Dance är ett bra program. Absolut, vi sitter i TV4-huset. Ja, precis. Nej, jag fattar vad du menar. Men om man tänker, läser man din bok, jag menar, Lunchklubben, ni är ett gäng som det tjafsas om man ska käka lunch och man ska parkera bilen på Östermalm, ta en ting. Alltså, det förstärker ju de bilder jag har av liksom fotbollsspelare, att man hade kunnat utnyttja den tiden till någonting annat. Plugga eller... Ja, absolut. Jag gjorde det ett par år när jag pluggade statistik och då gick jag på kvällskurser på universitetet. Men det blir lätt som, när man har en bra lön och liksom inte behöver, så blir det lätt att man, jag kan ta det senare. Och samtidigt då så liksom, jag kunde ju alltid åka hem och skriva låtar, jag hade ju saker att göra sådär. Men det var ju liksom det här att man satt en timme och funderade på lunchställe, liksom, det var ju också en del av, det var ändå ingenting för sig. Det, så man kan lika gärna göra till en grej. Att vi hade ju idéer om att skriva en lunchguide. Du vet, så här, så folk kan tips på olika lunchställen. Och det är, man har ju för mycket fritid på dagarna. Man är inte ledig liksom helger eller så där långa sjok. Men man är ledig ofta på hela eftermiddagar. Och då tar man en lång lunch, en lång fika så 4:00. Sen kan man åka hem och låtsas som att man har jobbat redan. Om man tänker sig då att, jag menar, att kommer den här diskussionen upp. Jag menar just när spelare kommer ut och... Om man då har spelat i Allsvenskan så har man tjänat bra. Man kan klara sig några år men definitivt inte till pensionen. Vems ansvar är det? Är det individen eller är det klubben? Eller? Nej, det är individens ansvar. Sen så kan jag tycka att klubbarna kan vara bättre på att hjälpa till. För att det skulle finnas ett mervärde i det. Framförallt med spelare som börjar närma sig 30 kanske. En spelare som är 21, om du lockar med här får du gå gratis komvuxutbildning eller vad det kan vara. Så kanske inte det är så lockande. Då är det snarare en siffra högre på lönekäcken som är lockande. Men det är, alltså, jag tycker att vi överlag i Sverige måste ta eget ansvar mer, tycker jag. Man måste liksom, det är inte någon skyldighet att andra ska hjälpa en. Liksom. Men det är ju såklart bra om de gör det. Vad hörde du från AIK de sista åren av den typen av förslag? Det var ganska skralt. Det finns ingen riktig tradition. Det fanns inte i alla fall. Jag vet inte hur det ser ut nu. Men det är i några klubbar alls. Liksom. Men jag vet att, jag tror att det var Svante Samuelsson, han liksom förhandlade in att han skulle ha ett halvtidsjobb också. Så att man, det är återigen upp till en själv också lite att ställa på klubbarna också. Sen så var inte AK jättebra. Jag försökte vilja de skaffa en sån här jobbcoach eller så här livscoach som skulle hjälpa oss lite. Men det är svårt också. Vad gjorde den livscoachen? Ja, vi satt och spånade lite på vad man ska kunna hitta på sen. Men det är återigen, måste man ha en idé själv. Vad vill du göra sen? Alltså, det är ju inte så att någon kommer och bara, här har ett jobb, vill du ha det? Det funkar inte så. Så att man måste ha tag i det själv. Och det är lätt att då liksom, jag spelar ett år till så kan jag skjuta på det beslutet. Och jag tror att det är därför många håller på till som är 37. Inte alla, många älskar ju fotboll också. Men jag tror många liksom i brist på annat också fortsätter. Och sen går de med tränarutbildning för de inte riktigt... kan och annat och inte har liksom sett så mycket annat heller. Men det är fint. Hur väl tog du hand om, jag menar, du spelade i AIK säkert en bra lön och så, hur väl tog du hand om den typen av pengar och satt upp i idrottsfonder eller liknande? Alltså ganska bra. Du var redan när jag spelade i Örebro faktiskt, så fick jag tips om att sätta in om man kunde skjuta på skatten på sån här idrottspension som heter. Så jag började spara redan 99-2000 någonstans där, så att jag sparade i 10 år. Och det kunde jag leva på i 5-6 år. Och har fortfarande lite sparat som sitter kvar. Men det var ju... Och det är likadant där, det här med att omställningen från att känna bra till dåligt. Man behöver inte alla de här pengarna. Det är ju bara att du helt plötsligt skaffar en lite dyrare bil och så åker du shoppa för några 1000 lappar. Men struntar du där så kan du sätta in dem i en... Alltså nu låter jag som en jävla pappa här. Men det är ju ganska smart att spara lite pengar. För att jag har ju fått frihet av det efteråt. Och det är ju väldigt glad att jag gjorde det.
Slipper man kanske uppleva vad Dusan Orin och Derek Boateng upplevde, som du beskriver i din bok, att de var lite överraskade när det drogs hög skatt i Sverige. De trodde att lönechecken var utan skatt eller en nettolön liksom. Så var, och då för det, med deras löner så måste det ju 60% ha försvunnit. Men är man så öppen i omklädningsrummet så att man liksom delar det med varandra? Ja, Derek var väldigt öppen, inte bara exakt vad han tjänade, men han var helt frustrerad om han drog skatt i Sverige. Och Orin har jag bara läst i tidningarna, jag vet inte, jag har inte pratat med honom. Vi hade inte bästa kontakten. Men man pratar inte lön exakt, men man vet ungefär vad folk tjänar. Hur mycket avundsjuka och sånt finns i omklädningsrum? Faktiskt, jag upplevde ingenting. På något sätt så är det fotboll, man vet lite sitt värde. Och vilken status man har beroende på hur ung och hur mycket man har spelat. Sen kan jag ju såklart tycka det är tråkigt att trotjänare tjänar mindre än de som byter klubbar ofta. Samtidigt så har jag fått belöningen i att jag har fått mycket uppskattning för att jag var kvar många år. Jag hade kunnat byta klubbar oftare och tjänat mer pengar, men samtidigt den uppskattning jag fått efter jag slutade så känns det värt det också. Att man liksom verkligen har gjort avtryck i klubben och jag får fortfarande uppskattning varenda vecka, kommer fram folk och liksom säger snälla saker. Så det finns ett mervärde i det också. Men pratar man om det som spelare, att liksom det finns ett värde att stanna och bli någon i en klubb, eller är de flesta spelare mest inriktade på att... Alltså jag tror också att det är lite annorlunda nu. Är du 22 nu och har gjort en bra säsong i AIK eller Allsvenskan så försvinner du ju ganska så snabbt. Alltså. Men man pratar inte så, och jag tycker likadant där, man behöver inte prata så, för de som vill något annat, de får göra något annat också. Det finns liksom ingen... Egentligen finns det inget liksom... Det här med att man ska stanna länge i en klubb. Så fort det inte duger så åker du ut bakvägen i alla fall. Klubbarna känner ju inte likadant. Liksom, de har ju inte så att den här spelaren ska få vara kvar 10 år för det vore fint. Utan duger du inte så får du inte vara kvar längre. Så att det liksom, man ska inte känna så heller att man ska egentligen stanna kvar för klubbens skull. För de tackar inte dig den dagen du inte levererar liksom. Nej, inte det är lite hårt? För att ibland när man kan läsa klubbledare som tycker att men skriver man inte på, då ska man... Skriver man inte ha nytt kontrakt och jävlar ska man liksom inte spela. Nej. Men de har inga problem själva att ta Bossman. Och Nej. Det är ingen som ställer ett krav på... Man kan ställa krav på en spelare att förlänga, men ingen som ställer krav på klubben att ja, men ni måste förlänga nu när han är på upphällningen. Nej, jag vet. Det är det jag menar. Att det liksom, man får inte vara för... Det är ju fansen som liksom, de som är kvar hela tiden. Klubbledningen byts ut också och spelarna byts ut. Så det är, liksom mer, det är en businessverksamhet som man måste se lite krasst på för att liksom överleva, tror jag. Men sen tycker jag att det har blivit mindre det här med frisbox nu och mindre det här med boss. Det är inte lika mycket tjat om det. Jag tyckte att på mitten av 2000-talet, så fort en spelares kontrakt gick ut så blir man på bänkad om man inte skriver på nytt. Liksom. Det är väl inte lika mycket så nu, tycker jag. Nej, det har ju blivit lite mer uppluckrat. Ja. Hösten 2006 var AIK, som då var nykomlingar i Allsvenskan, endast en poäng bakom Elfsborg inför den sista omgången. AIK tog en betryggande ledning hemma mot Malmö FF, men behövde ett Djurgårdsmål mot Elfsborg nere i Borås för att smita förbi Elfsborg på upploppet. Och med bara minuter kvar av matchen kom läget för Djurgården. Situationen som skärade Elfsborg mest kom här i slutskedet när bollen träffade rakt på Andreas Augustssons arm i straffområdet. Bollen träffar min arm och ja, sen om det är straff eller inte, det är väldigt svårt för mig att säga. Var du orolig här på slutet när det var en handsituation? Ja, jag var ganska orolig. Hur då menar du? Nej, men jag står och ser situationen där det är lite tveksamt, tycker jag. Närmare SM-gulden så kom inte Mats Rybak. Och det är lätt att förstå varför han hade delade känslor när AIK till slut vann guldet 2009. Året efter att Rybak lagt skorna på hyllan. Om vi går tillbaka till i Örebro, så du spelade i Sturehof, liten klubb, och sen gick till Örebro. Vad var det som drog med fotbollen? Jag ska bara tillägga att i Örebro säger man inte F på slutet, man säger V. Okej, Sturehof. Förlåt, nej, jag är hjärntvättad. Det var först en man, Sturehof. Ja, precis. Vad det var som lockade med... Med fotboll. Ja, så jag var så liten när jag började så att jag tror inte ens jag tänkte på
Alltså, det har alltid funnits bollar i mitt liv. Jag tror att min storbror spelade fotboll. Men jag kommer faktiskt inte ihåg varför jag började. Jag var väl 5-6 år liksom. Så att, men jag har alltid älskat bollar. Och sport som innehåller bollar. Så att jag vet faktiskt inte varför. När kände du att jag är nog lite vassare än de flesta andra? Nästan direkt, tror jag. Jag var nog bäst direkt. Så att det var väldigt tidigt. Kände du som många andra, både killar och tjejer, att man liksom som liten drömmer om att jag ska nå dit? Hade du då en typen av mål? Man är inte lika liksom kanske realistisk i den mål då. Man kanske såg Maradona, för jag var ju liksom 9 VM 86 när Maradona var så, som bäst där. Så att, och då tänker man väl, som han ska jag bli? Och man förstår ju inte riktigt kanske hur stor han är och vad det innebär. Men man hade ju kanske en dröm om att... Man sa bara att jag skulle bli fotbollsproffs. Och sen så... Proffs var ju då att vara utomlands, såklart. Men de var ju proffs i Sverige nu också. Men de var väl liksom lite mer naiva, de drömmarna. Men jag ville ju bli som Maradona, så var det ju. Och det blev jag inte. Nej, det kan få som blir. Ja. Men på något sätt tog du ju de här kliven och blev värvad till Örebro SK. Kände du då att det här är på allvar? Nej, för när jag gick till Örebro så var jag bara 14. Det var ju klart ett steg då. IK Sturehof var mitt lag, var ett lag i spelrör, och det skulle börja spela 11 manna och lite seriösare pojkar svenskan, och vi hade inte ens 11 man, tror jag. Så då var det antingen bara träna med A-laget i Sturehof, då var det som 4 lag, och jag var 13 år och 1,30 lång, tror jag. Så då gick jag liksom till Örebro och spelade pojkarsvenskan där med dem som var ett år äldre. Så det är klart att det blir ett steg, men sen så var det ju inte förrän man liksom kommer med i A-truppen som man börjar tänka, okej, nu kanske det här kan bli någonting liksom. Och du var med i lite juniorlandslag och liknande? Ja, jag har... väl en, alltså jag var ju med på de här, gjorde inte några pojklandskamper, men var med på de här elitpojklägerna och sådana där grejer, och vantrivs nog fruktansvärt. Du verkar vantrivas mycket. Nej, men det handlar om det här, alltså det sociala, att jag är lite, alltså jag har en social fobi också lite med nya människor, och när det är mycket människor också tycker jag att det är liksom jobbigt, och då sova i en gympasal med 35 andra som jag inte känner var för mig jättejobbigt när jag var liten. Och det skulle fortfarande vara, men nu ska jag inte behöva göra det. Och då menar jag inte, när jag vantrivs, säger att jag vantrivs, var inte att jag inte tyckte folk var snälla. Då var bara att jag inte riktigt trivdes i den miljön. Nej, men jag har väl en, sen har jag väl en juniorlandskamp. Och det måste ju ha varit när jag spelade kanske U-laget i Örebro, inte jag kan tänka mig. Och sen en U21 och sen en A-landskamp. Så, 3-1 I protokollet. I protokollet. Och du tar det ändå liksom till A-laget i Örebro. Kände du att nu har jag nått mitt mål, eller ville du vidare redan då? Alltså första året så när jag fick erbjudan att träna med A-laget så tackade jag nej. För jag tyckte att jag inte riktigt var sugen och inte riktigt redo kanske. Men sen så andra året så tackade jag, och då var jag 19. Men då var jag inte klar att spela allsvenskan. Det kände jag kanske inte då. Men i efterhand nu så när jag såg på, när man satt på bänken eller på läktaren och såg A-laget spela, så kändes det som att folk fortfarande var mycket större och mycket snabbare. Så det har ju alltid varit etapp. Jag har aldrig tänkt att nu är med A-laget i Örebro, nu kommer jag bli proffs och vara med i landslaget. Men då var ju första målet att få spela, hoppa in lite liksom. Och det fick jag göra året efter 97, tror jag. Men det var väl främst när Mats Jingblad kom som tränare 99, tror jag det var, som jag liksom kände att nu är jag en av dem som ska vara bra, som faktiskt spelar och liksom lite sådär, inte ankare, men en av de bättre i alla fall, och var etablerad som allsvensk fotbollsspelare. Efter tag i Örebro så skriver du i boken att då kommer Örebros ordförande och säger att men vi behöver pengar, och du är en av de få vi kan sälja. Hur är den känslan? Det var ingen jobbigt alls, för att han sa det inte som så att vi måste sälja dig, utan mer om du vill kika runt lite så vet vi att du är en av dem vi kan få pengar för, så att vi blir inte arga, och vi kommer hjälpa dig om du vill gå någonstans. Så det var ju bra, fint sagt, och då kändes det inte lika jobbigt att
flytta på sig heller. Men i stort sett när jag började gå igenom listan på klubbar så var det nästan bara AIK kvar som jag ville gå till. För att jag... Ja, det undrar jag. Varför städar du av Göteborg och Hammarby och Djurgården? Är det en flört med AIK-fansen som ska köpa boken eller är det sant? Nej, det är det inte. Året innan så hade Hammarby hört av sig lite lätt och kollat läget. Men det hade inte med att säga jag gillar inte Hammarby. Jag hade ingenting mot Hammarby, Djurgården eller Göteborg heller. Jag gillade IFK Göteborg på 80-talet när de var så duktiga i EFA-cupen. Då var det där laget man höll på i Sverige. Om man bodde på landsorten och bara tittade på de matcher som fanns på TV, då var det IFK Göteborg som fanns. Så att jag hade ingenting mot något annat lag överhuvudtaget. Men när AIK hörde av sig så var det de som var det största klubben. Det var liksom 2001, vintern där efter man hade varit Champions League. Och jag ville helst till Stockholm. Så där, den kombinationen Stockholm plus att AIK var det största laget då. För Djurgården hade precis gått upp eller spelade fortfarande i Superettan då, tror jag. Så de var inte superheta. Så är det. Så då var det bingo liksom att AIK hörde av sig. Och då ringde Stefan Söderberg med en kraftfull regelbundenhet, stod det. Japp. Ja, men han jobbade så. Han ringde varje morgon i 3-4 veckor och kollade läget liksom. Och undrade om man skulle komma dit och... Nej, hänvisar du inte till honom, till din agent? Jo, men han gick alltid lite runt omkring också sådär. Jag hade ju agent, men sen så kommer jag ihåg att när han visade mig i Stockholm då, och vi stannade utanför Åsarnaskrapan, så stannade han bilen och bara, Mats, du, hur mycket tjänar du i Örebro? Och då var man ju såhär, jag var bara 23 eller vad fan jag var liksom. Jag vet inte vad jag ska säga. Han bara, jo men det är bra, vi måste veta hur mycket vi ska ge i lön liksom. Och då bara, 37. Han bara, det är en bra lön, ska du veta. Han lirar upp det på läktaren direkt. Det kan man säga. Ja, en riktigt bra lön alltså, för att spela Örebro också. Alltså, okay, men du ska få mer här, det ska du få. Så fick jag väl 45 det var första året. Med bonusar om man spelade sånt där. Så att jag var jättenöjd. Han var bra, han var duktig. Jo, men varför hade du en agent om du satt där och förhandlade? Nej, jag vet inte, jag tyckte det var coolt att ha en agent, inte vet jag. Det var Kent Karlsson som ringde efter en match. Vi mötte Göteborg borta tror jag, och då var jag väldigt duktig. Sen ringde han och sa att han ville bli representerad med. Och alla andra hade en agent, skulle jag också ha en. Men alltså, han skötte väl själva förhandlingen sen. Men han hade kanske lite utgångsläge efter min. Efter att du hade spelat bort den med dina 37 000. Japp. Var det inte aktuellt att gå utomlands då? Inte då. Det tror jag inte i alla fall. Jo, det var alltså till Norge. Men det kändes knappt som utomlands. Men jag var i Viking hos Benny Lennartsson. Jag hälsade på. Men det var liksom skillnaden där. Jag hade lika gärna gått där. Jag hade gått dit. Jag hade fått lika bra betalt. Och de var duktiga då tror jag också under Benny. Men det var liksom en liten fiskeby kontra Stockholm, och det var ganska lätt val för mig med det utbud som finns med andra saker också än fotboll i Stockholm. Läser man, vi kommer ju komma till AIK längre fram, men läser man din bok så skiner det igenom att du har haft ändå liksom, din pappa berättar om att det har funnits intresse för Holland och du har haft Århus, och du ett tag är på slutet pratar du med MLS, men när du fattar att det är ligan som äger dig, du inte vet exakt var du hamnar, så det är helt oaktuellt, och det har varit Århus och så. Har det aldrig lockat liksom, jag tänker ändå att 2-3 år i där hade kunnat ge mer pengar som hade i förlängning kunnat ge mer frihet? Alltså, ska man vara helt ärlig, så är det inte så många av de här olika sakerna du nämner som hade gett så himla mycket mer pengar. Århus hade väl kanske gett marginellt mer... En dansk skatteffekt. Absolut. Men snackar vi liksom 10-15 extra i månaden, så tror jag inte att jag tyckte det var värt det. Liksom. Visst, det är mycket pengar, men det hade jag inte tyckt. Och i Norge så har vi fått kanske lite bättre, men det kostade också allting mer. MSL så tror jag inte det var så mycket pengar då heller. De hade väl att vissa spelare fick höga löner och resten fick liksom typ allsvenska och lite mer kanske. Så att då var det mer äventyr som lockade i så fall. Och då ville jag ju till LA eller New York eller Chicago eller sånt där. Liksom. Men jag kunde lika gärna hamnat i någon... Jag vet inte ens vilka lag som finns. Columbus ja. Något sånt. Så att, och holländska, det var ju precis efter 2003 där när jag var väldigt duktig. Men då var... Jag tror att det var Utrecht som hade hört av sig till min agent. Men det klingar inget bra i mina öron alltså. Och kanske lite också så här rädd för vad som skulle hända med mitt psyke och livet bredvid liksom. Hade man kunnat flytta med sig mina vänner och staden till, runt i världen, hade jag varit proffs överallt. Men det går inte. Nej, det,
Det är ett svårt krav att ställa. Det är det. Då får du nog vara bättre på att förhandla än med Stefan Söderberg. Japp. Även i boken framkommer ju, och jag läste lite intervjuer med dig också, nej, men det här med att du tycker att Petter Fröjdfeldt är en fegis. Och det handlar ju om ett domslut, ett år ni borde blivit mästare, som du känner. Kan du ge bakgrunden? Ja, jag ska inte säga att vi borde blivit, för vi blev inte det och vi hade liksom tappat poäng innan. Men han tog ett beslut att inte blåsa när Elfsborg fick bollen på handen mot Djurgården i sista omgången. Som jag har sett bilder på, som jag faktiskt tycker är ganska solklart. Och de hade fått straff själva i en match, några matcher innan. För nästan exakt samma sak, jag tror det var mot Gais, men det ska jag inte svära på. Så det är klart att liksom, men liksom då, när vi spelade match samtidigt, vi såg inte det där liksom. Det fick man ju reta efterhand liksom. Så att när matchen var slut mot Malmö hemma och vi kom i tvåa. Ja. Så var ju vi jättenöjda med det året. Vi hade precis kommit upp och liksom, men efterhand man såg den där bilden, så bara fan, man hade blåst. Men vad fan, det är, så kan man ju alltid säga, så att det är inte så här, men det är ju, jo, men du vill skriva det i ett avskedsbrev på AIKs hemsida, men fick jag inte för klubben. Det var väl lite med glimten, men de ville inte ens att jag skulle göra det med glimten i ögat heller. Har du pratat med Petter Fröjdfeldt om? Jag har inga nummer till några domare, jag har inte träffat några domare efter heller, så att det har jag inte gjort. Och han skulle säkert hävda att det inte var straff, så att det blir inget bråk om. Och du inleder ju hela boken med att prata om det här, att du slutade precis innan AIK vann SM-guld, och att liksom, men du menar att du kan inte ångra det, för att ja, man vet inte om det hade blivit guld och liknande. Nej, det vet man inte. Jag kanske hade spelat och varit dålig, eller också så hade vi vunnit i alla fall. Men jag menar, liksom beslutet var taget, och när de vann så hade det gått ett år. Jag hade ju bara mitt nya liv också, även fast det fortfarande, när jag tittade på matcherna, så kändes det lite jobbigt att inte vara med. Och den känslan kan fortfarande finnas kvar, fast nu är det inte på grund av att jag här, fortfarande skulle kunna spela. Men då hade jag fortfarande kunnat spela. Jag var ju bara 30 när jag slutade. 31 kanske. Men det var jobbigt. Och det var verkligen delade känslor. Alltså, för att jag hade inte varit med och byggt upp det laget. Inte jag byggt upp det, men jag var med och deltog. Och fick ju inte vinna. Men då, efter, alltså, jag hade ju hellre vunnit 2006 när jag var med. För vi var väldigt, väldigt nära. Och det hade varit en sjukt kul resa att göra, liksom vinna både först Superettan och sen gå direkt upp och vinna SM-guld. Det hade ju varit oslagbart. Ja, just då, att vinna titlar, hur viktigt har det varit? Ja, men nu säger jag som artister som inte säljer skivor att det viktigaste är recensionerna. Och jag har inte vunnit några titlar, så att jag måste väl säga intala mig själv att det inte är så viktigt. Men man blir ju historisk, så är det ju. Jag har ju vunnit titlar som liksom yngre, såklart. Men inte på A-lagsnivå. Och det är klart som fan jag hade velat vinna titlar. Så är det ju. Och vi var i cupfinal på gånger också, men vann inte. Så att det är lite tråkigt. Men det är inte sen, man kan ju inte ångra något sånt. Det är ingenting man kan ångra, för att vi vann ju inte. Skillnaden var ett beslut, så att vill ni vinna? Nej. Och sen så ångrar man. Men då 2009 följde du AIK när de tog dubben? Ja, det gjorde jag. Jag satt hemma hos min kompis Johan Wallinder och kollade på sista matchen mot Göteborg där. Och Kärnström gjorde det avgörande målet och det var klart. Och då jag var superglad, samtidigt så fick jag typ tokångest också. Att, fan, jag får inte vara med och leka liksom. Och då skulle jag ta mig via Fridhemsplan hem till min lägenhet. Och då visste jag att det skulle vara en massa fulla AIK-are på stan. Så då gick jag bakvägar och gränder hem. För att jag inte skulle behöva liksom ta surret. Varför jag inte var med och bla bla bla. Så det var liksom tudelade känslor, det var det verkligen. Men ändå var det ju ingen glädje att de vann till 100%. Men jag ville ju så gärna ha vunnit också. Hur var känslan att Daniel Tjernström, som jag menar, ni har kamperat ihop i luftklubbar och liknande. Mm. Att han just fick spela och fick ju... På något sätt var det ju så många som gladde sig att just han gjorde målet där i den klassiska matchen mot IFK Göteborg. Mm. Hur är känslan där att en kompis spelar den rollen och så är man själv inte ens på andra fjol? Ja, men alltså, är det någon jag undrar det, så är det honom. Ja, det var ju det roligaste av allt att han fick... Han gör ju aldrig mål, eller gjorde aldrig mål. Och sen får han avgörande så att AIK får ett SM-guld. Det är ju helt otroligt. Så att det var ju liksom det absolut bästa med det där guldet. Men vill man inte ansluta till segerfesten? Nej, just den kvällen så skickade Ivan Åboll ett sms. Mats, på svenska faktiskt. Mats, jag vill att du kommer hit. Men jag pallade inte då. Det var för jobbigt liksom. Och
det är lite samma sak när man liksom har suttit på bänken i match och vi vinner. Man är inte riktigt lika glad som andra. Och man känner inte riktigt att man liksom har lika mycket rätt att glädjas och slå sig på bröstet. Liksom. Och jag då åkte, de hade en stor fest in på Kungsgatan tror jag. Men jag pallade inte åka dit. Hör nu. Mats Rubart. Hyllas efter många framgångsrika år. Framträdande på Råsunda i AIKs mundering. Ja, det är inte så mycket att säga, men först och främst tack för ert otroliga stöd och att ni alltid finns med på den här matchen och åka matcher. Ni är underbara, älskar. Det är också underbara. Tack, mina. När Mats Rubart hösten 2008 valde att tacka för sig fick han en hjältes avsked från AIK-fansen. Hans publikfriande spelstil och temperament i kombination med att han varit klubben trogen under 7 år hade gjort honom till en favorit bland fansen. Men precis som många andra spelare i Stockholmsklubbarna fick han också känna på den andra sidan av myntet när det gick lite tyngre. Vad är så speciellt med att spela i AIK? Jag vet inte, det är någonting som man inte kan ta på. Det är, oavsett om de vinner eller inte, så är den största klubben i Sverige. Det är på något konstigt sätt, tycker jag i alla fall. Och det är ju den klubb som har störst medialt intresse och liksom alla hatar oss. Jag vet inte om den ramsan kom efter. Alltså vi hör någon läget, jag vet inte riktigt liksom, om de börjar så. Därför börjar folk liksom. Men de berör hela tiden. Och det är en speciell klubb att spela för också. Och många pallar inte trycket att spela AIK. Jag tror att det är ganska tufft i de andra Stockholmsklubbarna också. Men jag vet inte. Det jag tycker att... jag är väldigt stolt över att spela så länge i AIK. Och lyckas liksom palla trycket psykiskt och fysiskt och allt vad det kan vara. Liksom. Sen är det ju klart att det är en tuff klubb att spela när det går dåligt. Men på något sätt så... Jag kom rakt in i det nästan när det var som värst. Med alla tränarbyten och det var kvartssamtal och hit och dit. Och så att jag liksom fick lära mig den hårda vägen hur det gick till på något sätt. Och man blir lite luttrad och lär sig stänga av. Inte till 100%, det går inte liksom. Men så gott det gick liksom. Men AIK berör, så är det. Du nämner dig själv. Kvartssamtal, har du själv haft sådana? Nej, det har jag inte. Jag har varit skonad från det. Jag har blivit konfronterad ihop med Daniel på East i Stureplan en gång. När jag var ute och drack en öl 2 dagar efter match tror jag vi hade förlorat mot Elfsborg. Och då såg vi en kille stå med svart blick på andra sidan baren och stirrade. Men han kom fram och han var så frustrerad för han tyckte om oss så mycket. Men samtidigt så var han så himla arg att vi var där. Och han visste inte vad han skulle ta vägen, han var så förbannad. Så att, men annars har jag väldigt förskonad från det. Jag blev upptryckt mot väggen av en Hammarby-supporter också en gång. Efter att jag hade halvfilmat till mig straff i derby 2002. Och sen gick ut på Högbergs på Söder samma kväll. Men det, jag fattar inte bättre då. Alltså, att man inte går till Södermalm kanske och dricker öl. När man har vunnit mot Hammarby. Det var dumt av mig. Hur rädd har du varit i sådana situationer? Nej, men oftast, nej, jag har inte varit så rädd. Man är ju lite salongs också. Så här. Men det är klart det är otrevligt. Men de flesta har faktiskt haft ganska mycket respekt för mig. Och sen kan man tycka vad man vill om det, men det har kommit fram folk från Djurgårdens fina grabbar heter de kanske. Ja, de falangde i alla fall och sa att vi slår inte spelare så du är cool. Sen någon som tycker om det kan man ju alltså säga vad man vill. Men de har, jag har inte känt mig rädd i alla fall. Men det är ju speciellt med fans. Så där, det är det ju faktiskt. Vilken rätt har supportarna just att ha åsikter om man går ut 2 dagar efter en match och så? Ja, egentligen ingen alls tycker jag. Men samtidigt så liksom är det sånt sjukt stort intresse. Och folk lever för och brinner för fotbollen. Jag förstår inte riktigt det på det sättet att man kan bli så arg eller så upprörd. Men det sticker i folks ögon tror jag när man liksom har förlorat och sen så man ute och har kul. Och det är ju sjukt, det är klart man ska kunna ha kul ändå. Som att man skulle bli bättre om man sitter hemma på kammaren och liksom
dricker Pripps sportdryck. Det blir man ju inte. Så jag tycker att det liksom, jag tycker inte att man har rätt att liksom säga vad man vill. Eller jag tycker vad man vill på man, men inte kanske säga vad man vill. Men det har inte varit ett problem. De flesta gör inte det heller. Det är ju några få som inte kan hantera. Om man, AIK är ju, det är en klubb som fascinerar och jag menar, det är många som engagerar sig. Varför blir det alltid lätt lite kaotiskt i, jag menar, det har varit, i perioden? Nu har det varit lugna under lång tid med Andreas Alm. Innan dess, när du kommer in i början på 2000-talet, många olika tränare och liknande. Vad är det som händer? Ja, du, jag tror att som spelare är man lite förskonad från vad som händer uppe på kansli och i mötesrum. Och det tror jag är bra. Jag tror inte, det är mycket som inte jag vet och mycket som inte vi spelare fick reda på. Och vi inte ska få reda på det, för att den arbetsmiljön, om vi skulle få reda på allting som händer, så skulle det inte gå att koncentrera sig på fotboll överhuvudtaget. Så att man vet, man är lite som, man är som, vi som barn, man skyddar oss från den jobbiga verkligheten och säger att det är ingen fara, det här går bra. Och sen så kommer en dag, pang, nu ska vi byta tränare, och man har inte fått reda på alls hur det har gått till och vad som har hänt. Så att man vet inte så mycket som man kanske, som folk kanske tror att man vet. Och det tror jag är bra. Det har gått upp och ner. Vad skulle du säga är viktiga egenskaper för att man lyckas, för att man får ihop ett lag? Vad är det viktigaste? Det är också svårt. Jag pratade med Rickard Norling nyligen där också. Vad det är som gör att ett lag funkar och inte. Alltså, när vi åkte ut 2004 så hade vi en jättebra trupp. Men vi levererade inte för 5 öre. Och 2006 så hade vi en förstärkt superettan-trupp egentligen som höll på att vinna Allsvenskan. Jag tror att det ska vara så lite skavsår som möjligt. Att det, ska, alltså, det behöver inte vara en superstämning, men det får inte vara jobbigt i omklädningsrummet. Det får inte vara att man liksom inte, att man går och stör sig på folk eller stör sig på tränaren. Eller, man ska störa sig så lite som möjligt, tror jag. Och såklart måste man ha förtroende för tränaren. Så fort det börjar liksom gå visor i korridorerna om tränaren, att man inte gillar honom, då tror jag en trupp är farligt ute eller ett lag är farligt ute. Så att ha en harmonisk trupp som såklart har mycket talang. Och sen så den här med tränars roll, jag blir inte klok på hur viktig den är. För ibland känns den totalt oviktig. Han kan säga en sak, som går laget ut och spelar helt annorlunda och vinner med 3-0. Och ibland kan man ha liksom en supertränare, men ändå åker man ur. Så att det är skitsvårt att analysera, tycker jag, vad som gör att ett lag blir bra. Jag är nog inte rätt man att göra det, tror jag. Du har haft många tränare, Dusan Orin, Olle Nordin, Norling naturligtvis, Englund, Peter Larsson, Richard Money. Vem var bäst för dig? Alltså, det är också så svårt att säga. För Richard Money var ju tveklöst bäst för mig, kontra om man ser på hur jag presterade det året. Han var ju där 1,5 år, tror jag. Men det året som han var kvar hela året, så var jag, gjorde jag mitt absolut bästa år. Men samtidigt så hade jag mycket svårt för hans retorik ibland. Liksom, och hans brittiska... Ja, det här med britter liksom älskar när man spelar kortare, men fast det är 10 minus. Jag fattar inte grejen alls. Det är mycket skönare att ha mössa på sig och ett underställ. ja, men jag fattar inte den där grabbiga grejen att det ska vara så här manligt och... du vet. Braveheart. Braveheart bland annat, ja. Men samtidigt så han boostade mig också. Ge bollen till Mats, han ska göra vår mål ikväll. Men jag tror bara att jag hade ett jävla stim det året. Liksom. Allting stämde och de satt i krysset i nättaket. Och sen om det var hans förtjänst, det vet jag inte. För att Rickard, Norling och Nesch är en av de bästa tränarna jag haft. Och där gjorde jag var väldigt upp och ner med dem också. Och det är inte deras fel att det ena året var de bra tränare och nästa var de dåliga. Det var jag som min kropp som inte alltid höll ihop. Och mitt, ja, motivationen sista åren var väl inte på topp liksom. När jag frågade om den största fotbollsupplevelsen, trodde jag faktiskt att säga bicykletan mot Hammarby 2001, som väl många AIK minns dig för i ett derby. Ja, jo, men alltså, när man summerar min karriär och man liksom tänker att det liksom kommer närmare och närmare horisonten, och till slut så kommer min fotbollskarriär ramla över horisonten, så är det nog bicykletan som stretar emot mest på slutet. Det så är det ju. Då fattar jag inte det, men nu, den enskilt, liksom, det är bara en sekund den bicykletan liksom. Så är det ju såklart mitt största, liksom, det bästa jag gjort. För det är ett sjukt snyggt mål. Liksom. Så är det ju. Man inser också att idag, om du hade gjort den idag, hur mycket större det hade blivit idag med mobiler och liknande, och Twitter och Instagram och liknande, jämfört med då. Man väntade väl in fotbollskväll eller något liknande. Precis, och någon har ju långt efterhand lagt ut på YouTube. Jag tror att den har 50-60 000 klick. Den skulle ha miljoner nu, tror jag.
Och det är lite tråkigt överhuvudtaget att det finns så lite YouTube-klipp från när han spelade, för jag kommer inte ihåg så mycket tyvärr. Mm, så det skulle vara jättekul att få se mer grejer om han gjorde det liksom. Men så är det. Alltså det är inget. Var de roligaste matcherna, derbyna? Ja, det var de tveklöst. Det var också de jobbigaste att förlora såklart, men att vinna ett derby, det fanns nog inget bättre, för att man visste vad det betydde för folk och de ryggdunkningarna man fick efter de matcherna var ju 10 gånger hårdare än de normala liksom. Så att det går inte att lura någon att tycka att en vinst mot Trelleborg borta är lika kul som att vinna mot Hammarby eller Djurgården på Råsunda då, det går inte. Det blev en väldigt hype kring dem, och jag menar, skrivs så mycket i tidningar och pratas i tv. Så hur är det i själva stormens öga inför? Pratar ni också om en vecka eller 2 veckor eller derby mot Hammarby, det måste man ta eller? Nej, det gör man inte. Man liksom, alltså man, dels har man en match i veckan minst, så att man hinner inte. Och man känner ju av det, och man märker ju, för att tidningarna vill göra reportage innan och man ska stå och så här stirra in i Alexander Östlunds ögon på Drottninggatan. Det ska bli en tuff bild. Så att man fattar ju den grejen, man känner ju av det. Det är så att de bygger upp, media bygger upp derbyna. Men jag tycker att det där har tagit av lite grann. Jag vet inte om det är så, men det känns som att det är färre och färre spelare som spelat länge i klubbarna och som har historien mellan klubbarna och sådär. Så att det känns inte som att derbyna är lika laddade längre bland spelarna. Och det är mycket mer importer också utifrån på planen som inte kanske heller känner av det lika mycket. Men det kanske bara för att jag upplevde det då och inte upplever det nu. Jag vet inte, men känslan är lite så. Du drog ju på dig många utvisningar och varningar. Det framkom i boken också att det gav irritation både bland medspelare och inte minst tränare. Richard Manning ville sparka dig efter en dubbelutvisning i Helsingborg. Och sen var det väl Fylkir mot Island. Varför tog du så mycket? För du är ju ett väldigt snällt intryck och pratar ju om att man ska inte snäta med handdukar och inte så mycket macho och så. Och sen så är du uppe där med Claes Kronqvist bland allsvenskans mest utvisade. Ja, men först och främst så är det 7 utvisningar. Alltså det är inte så mycket. Om man tänker att jag spelat i 15 år i allsvenskan. Det är inte ens 1 per år. Men om man... jag vet inte, alltså det händer ju någonting när man går in på planen, eller när jag gick in på planen. Man slår på, det är samma sak som när man kör bil, att man liksom, någonting händer. Och som det också står i boken, tror jag, att försök att sköta ditt jobb när någon springer och knuffar och sparkar på dig. Du blir irriterad till slut. Fast det råkar ju alla svenska spelare ut för. Ja, precis. Jag förstår inte hur de klarar av det. Men sen så, det är i kombination med att jag liksom är dålig tacklare, kommer ofta sent in, och det är lättare att liksom fälla någon än att ta jobbet och springa hela vägen med. Och då kanske man i en naiv sekund tänker att jag når nog bollen om jag kastar mig här, och så gör man inte det. Men jag hade blivit, jag var arg som ett bi på planen, och jag fick ut all ilska på planen också, så att jag behövde inte vara. Tror du det bidrog till att du är populär bland fansen? Att man liksom gör lite sådana fula grejer men samtidigt också ger allt? Alltså att man ger allt tror jag absolut. Sen så tror jag att det uppskattas mer i efterhand än vad det gjorde just då. Jag tror folk har stått och svurit över mig att jag liksom har tagit ett kort. Eller framförallt ett rött då, för då får man spela med en annan mindre. Och efter Fylke där så jag tror att jag fick rött kort efter 20-25 minuter och vi var tvungna att klara 0-0. Så de andra 10 fick springa och kämpa som dårar och bara slå ifrån sig. Så efteråt, när de kom in i omklädningsrummet, jag satt där 2 äpplen hög, bara kände jag mig då. Och bara, förlåt. Då var det inte så kul alltså. Ja, men jag fattar att träna, men var även medspelarna förbannade på det? Då, den matchen var de lite, vad fan gör du? Vet, så här, men inte så här... Nej, jag kände inte så att de kanske var det. Men vadå, då har man också så här väldigt hybris att tro att om inte jag kommer med nästa match så är det jättejobbigt för laget. Den hade väl inte jag heller tänkt att det finns någon annan som kan spela. Men jag har aldrig tagit något liksom, det är som ett att ta gula kort, att ta röda kort, jag fick dem. Det var inte det valde att nu vill jag ha ett. Oftast inte. Ändå säger ju Nebojša Novaković i en passage i boken att du tar ett gult kort för att du är så rutinerad för att bli avstängd i Royal League, tror jag det var. Ja, det var en gång. Då tog du ett. Då backade jag väldigt långsamt när jag stod i en mur. Och till slut fick jag ett guldkort och då fick jag semester en vecka tidigare. Så att, ja, det just det tog du alltså? Det kan man väl kanske säga. Kan man säga. Men om man tittar liksom på tiden i AIK. Fanns det aldrig någon tid där du tyckte att liksom, jag vill
gå till en annan klubb för att uppleva någonting annat? Eller fanns hela tiden den här kärleken till AIK? Alltså, kärleken till AIK fanns ju där, men man vet ju det också. Så här, de kunde lika gärna sagt 2004 att du får inte vara kvar. Så man kan inte gå all in bara, jag ska alltid spela AIK i hela mitt liv. För det är inte säkert du får det. Men så länge vi spelade Allsvenskan så kände jag inte att någon annat lag i Sverige lockade. Inte en chans liksom. Jag hade ju gått steg upp hela tiden från Örebro till Österhov till Örebro och AIK. Så varför ska jag gå ner ett steg? Men när vi åkte ur så var det såklart att då var jag 27 tror jag. Och man visste ju inte vad vi skulle gå upp igen. Och då, och kanske spelade vi Superettan i 25 år. Det var inte superlockande. Och då hade ju Århus och Göteborg av sig. Ja, då började jag ändå fundera på, fan, hur ska jag göra? Liksom, går det att spela Superettan eller vill jag spela Allsvenskan? Och det var ju locken med Allsvenskan, så var det, eller Danska Ligan. Men sen så innan jag hann ta ett beslut så sa IK att nej, nu har vi sålt allt vi ska, nu får alla vara kvar som har kontrakt. Liksom. Så att jag behövde inte ta beslutet. Och i efterhand så är jag väldigt glad för att vi gick upp på ett år. Och då, Superettan-året var jättekul, eftersom vi var så duktiga då. Och man kände efter en 10-12 omgångar att det här kan gå bra. Liksom. Vi låg i topp hela tiden, tror jag. Bara tanken på att IFK Göteborg ville köpa det känns ju rätt underlig. Ja. Om man tänker på rivaliteten mellan klubbarna. Ja, men det där har väl också blivit liksom... Jag är väldigt glad att jag inte gick dit. Men det är inte lika känsligt längre heller att gå mellan klubbar som det var liksom... När Jesper Jansson gjorde det och fick något grishuvud eller vad det var utanför sin dörr. Eller, ja, jag vet inte om det var så. Men jag har hört historier om spelare som har trakasserade när de gick. Och det är inte lika känsligt längre. För att, jag tror fansen kom på att det är klubben och fansen som är klubben. Det är inte spelarna. För att det är som rulljans. Man kan inte sätta en spelare på pedestal och sen dra den nästa år. Då blir det liksom, de har satt på sig drömstruten fansen. Och liksom. Så att då, jag tror att man, det är inte lika känsligt längre. Men såklart så är det inte jättesnyggt att gå mellan de stora klubbarna. Alla kapitel i boken har nummer 23. Vad betyder 23 för dig som du även spelade? Alltså egentligen ingenting. Men det har blivit en kul grej. Jag hade det både i Örebro och i AIK. Och sen så även en av mina idoler, Michael Jordan, hade 23. Så att det har blivit mitt nummer helt enkelt. Du är ju skeptisk till Friends Arena i boken och saknar rasen. Där är du inte för mycket nostalgiker och måste inte tiderna förändras. Jo, självklart är det så. Men för mig... är jag AIK Råsunda för att jag spelade på Råsunda och när jag slutade så var det fortfarande Råsunda. Och där hade jag liksom min plats vart jag skulle sitta bakom västra. Nu på Friends har jag inte riktigt hittat hem och jag vet inte var jag ska gå och jag vet inte hur jag ska få biljetter. Jag vet inte hur jag ska... Du vet, det är lite längre att ta sig dit, lite bökigare. Så det är mycket bekvämlighet och... ja, än har jag inte jag och Friends blivit bästa kompisar, men vi kanske kan bli i framtiden. Du satsade på musiken. Casablanca var ju hett ett tag. Vad hände? Ja, det som hände var väl att vi håller på fortfarande. Men just nu ligger det lite på is kanske. Men vi fick sån jädra hype när vi satt ihop bandet och började repa. Och skivbolagen stod i kö innan vi ens hade släppt en enda låt. Vi uppträdde på Petri Guldgalan och vi förband till Kiss. Och allt det där hände första halvåret. Liksom. Och då hade vi inte ens släppt en enda skiva än. Men jag tror att den här Petri Guldgalan förstörde lite. Då hade vår manager dragit dit alla bokare i Sverige. Och liksom, det här är the new shit. Liksom. Och då lät... Vi hade ju liksom inte ens spelat live ihop överhuvudtaget nästan. Och ska spela live då inför tv-publik och ett fullsatt Skandinavien. Och vi var inte riktigt förberedda tror jag för det. Så då var det lite att bokarna kanske inte bokade in oss så mycket som vi hade hoppats. Skivbolagen också som hade lagt upp miljondealer drog tillbaka dem lite långsamt på bordet så där. Så att vi fick liksom börja om lite och släppte skivan ett år senare. Då var hypen över så vi fick börja om, verkligen åka ut på så här klubbgig i Sverige och vi åkte till Spanien. Och det har gått bra på de här turnéerna, men det har inte varit så att det här lyftet som vi hade hoppats på. Vilken värld är tuffast, fotbollen eller musik? Nu vet inte jag, för att jag spelar ju i division 6 i musikvärlden och i fotbollen spelar jag Allsvenskan. Så att det är ju finrummet, så jag har inte varit i finrummet i musiken än på det sättet. Men du har väl ändå känt av branschen? Absolut. Alltså det är på helt olika sätt. För att du har ju en frihet när du är på musik och du får göra vad fan du vill. Men den är ju också jobbig för att du har ingen tränare som säger åt dig vilka tider som gäller. Utan du måste sköta allt själv. Och vilken tid ska vi repa? 5? Nej, jag vill repa 7. Nej, jag vill repa 11 på förmiddagen. Och tjafs som man håller på. Så att det är liksom det är totalt skilda världar. Båda har sina fördelar och nackdelar.
Men det kunde leva på musiken så skulle det vara en soft. Men det som är jobbigt med båda delarna är ju det här flängandet liksom. Och bo på hotell och åka buss. Och i musikvärlden är det ännu värre. För där liksom vi var 14 dagar i Spanien och spelade på 13 olika städer. I 13 olika städer och åkte i snitt 50-60 mil per dag i en liten minibuss. Bakis och sliten. Det är inte något lyxliv, det kan jag säga. Men det är kul. I boken framkom också att du hade sömnproblem, så du var tvungen att anlita en psykolog och ringa och väcka dig. Det låter lite speciellt. Alltså jag anlitar inte psykologen för att ringa och väcka mig, men jag anlitar psykologen för att hjälpa med mina sömnproblem. Och en del i det här var att jag skulle skriva någon sorts sömndagbok, och hon sa också att jag kommer ringa och väcka dig 7 varje morgon. Och det var ju såklart jobbigt, men det funkade så en gång hon ringde. För då, återigen, jag är väl uppfostrad så jag svarar innan någon ringer. Och då var det, på den tiden var det hemtelefon, så jag gick inte stänga av ljudet heller. Men så var det. Jag hade, och det har jag också en del av det här att jag ofta kom inskrivande i sista minuten. Att jag hade inte sovit mer än 4 timmar. Och då när man liksom vet att kroppen är ens verktyg, så är det en jobbig ångest att liksom känna att jag kommer inte... Var det spelet som fotbollen gav dig ångest som gjorde att du inte kunde sova? Eller vad? Nej, men jag är en sån som... jag sover som bäst när mitt liv är så tråkigt. Men så fort det är någonting som händer, eller att man antingen är besviken eller också peppad för någonting, så ligger det och bara spinner runt i huvudet. Och då efter en match var det nästan omöjligt att sova. Dels är kroppen igång. Alltså är det en kvällsmatch och du kommer hem vid 11, du är så upp i varv så att det går inte att sova. Och innan match kan jag också ligga och fundera på liksom, hur snygga mål jag skulle göra dagen efter liksom, och sånt där. Så att det var liksom, och det kunde vara vad som helst, jag var peppad eller inte, eller bara fundera på saker. Så jag hade väldigt svårt att sova. Och det är svårt, man kommer in i den rutinen också, och kroppen vänder sig vid att somna 3-4. Och bryta den. Så att ja, det var lite kämpigt. Kan du leta i musik bara? Ja, alltså just det här att man inte har något krav att gå upp en viss tid. Då somnar du helt plötsligt lite tidigare, bara naturligt, för att du har ingen stress och att du ska upp liksom. Men det är väl också kanske en åldersgrej, man tråkigt att säga, man kanske mognar lite grann och blir lite tröttare på kvällen. Jag vet inte, men jag är fortfarande inte säng för 1:30, det är jag inte. Och nu framöver så gäller musikracet, heter det? Ja, jag håller på med musik, och det är inte bara Casablanca jag har. Jag skriver låtar åt ett Italo Disco band, och jag skriver lite reklamlåtar och har även haft med... Jag skriver lite låtar förlag så där också. Men sen så sitter jag och filar på en barnbok faktiskt. Och har lite andra idéer. Så att jag vill hålla på med kreativa saker så mycket som möjligt. Och mycket i musik. Så där. Men jag behöver inte... leva på musiken. Det är inte mitt mål. Utan musiken ska vara kul, jag kom på. Jag är lite trött på att man tycker det är kul ens yrke också. För då blir det inte på samma premisser som när man började. Vilket inte fotbollen var på slutet, och jag tror inte musiken skulle bli heller om du helt plötsligt har krav att liksom göra vissa saker. Men visst, om man kan skriva musik på sina premisser och tjäna pengar på, så skulle det ju vara en dröm såklart. Stort tack! Tack för att jag fick komma. Skälet till att jag sitter mitt emot Mats Rybert en torsdag morgon i Stockholm hänger ihop med att han släpper sin självbiografi Mats Rybert, som han skrivit tillsammans med Josefin Lindén. Boken är framförallt läsvärd på grund av de intervjuer som är med både medspelare och en del tränare. Som kanske ger ännu mer av Mats Rybert än vad han klarar av att göra själv. För kanske att han är lite försiktig i boken. Men han har alltid varit spännande att prata med. Eftersom han är lite av en udda fågel i fotbollsvärlden. Jag vet att jag själv i början på Expressen fick göra det här klassiska jobbet på Mats Rybert om att han var skivintresserad och jobbade på någon skivaffär i Solna. Tror det var inför något derby. Mer nytänkande än så var vi inte, och det ligger väl någonting i den lilla kritik som Rybert riktar mot oss journalister. Att vi emellanåt fastnar i mallar. Men i en podd finns ju möjlighet att fördjupa sig i mer än bara musik. Och då är Rybert en intressant person att prata med och ta del av hans erfarenheter från de många åren i elitfotboll. Podden är som ni märkt uppe och kör för fullt, och tanken är att det ska köra på varje måndag fram till nästa sommar. Vi hoppas att det blir så.
Och som vanligt är det Olle Junell Lindberg som har producerat, och alla synpunkter är välkomna. olof.lund@tv4.se eller Twitter Olof Lund eller Instagram Olof Lund. Tack för den här veckan.